För att Sverige ska klara klimatomställningen så kommer vi behöva mycket mer fossilfri elproduktion. En del av det här kan vara små och medelstora reaktorer. Därför satsar vi på Uniper för att bygga kompetens i det här området tillsammans med Swedish Module Reactors. Att bedriva forskningen om alla energislag, till exempel kärnkraften, är en viktig del för framtiden. Vi är övertygade om att kärnkraften kommer en viktig roll i det svenska elsystemet under lång tid framåt. Inte bara för ett ökat elbehov, utan också för att kärnkraften är viktig för stabiliteten i det svenska elsystemet. I framtiden kommer olika fossilfria energislag med andra tekniker att samverka, till exempel genom att producera vätgas för att ersätta fossil energi i industriella processer. Nyckeln till framgång ligger nämligen inom innovation, och där vill vi på Juniper vara med och bidra.